Nu är det så här att Emilia som är där. Andrea som är där. Ska du filma min roliga frisyr? Kan du göra det? Hallå. Den roliga frisyr. Ja, jag kan göra det. Ta från sidan. Jag tar från sidan. I profil. Nej, titta inte hit. Där. Så. Nu. Det är så himla bra.